Det är lagerdags på Brewery's YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. En lager är ju kalljäst och jag vill ha dem riktigt, riktigt kalla. Smakerna, de är behagliga efter mat. De är behagliga när det är jävligt varmt ute, när man är på stranden. Då kan faktiskt en lager vara det allra bästa man vet. Då vill man ju inte ha en stout precis, eller en belgisk quadruple, eller en, ja, en IPA. Eller en dipa, utan man vill ha en iskall, crisp, lätt, lite torr, lagom bäskig pilsner eller en lager. Så jag har någonting här från China, det här är min första kinesiska öl. Jag visste inte ens att de gjorde öl, och det här är deras Tsingtao. Från bryggeriet, jag vet inte vilken, Tsingtao bryggeri. Och det finns 60 stycken sådana här bryggerier i Kina. Och de brygger, alla 60 bryggerierna brygger den här ölen då. Säkert runt om i hela Kina. Kostar 15 spänn på Systembolaget. Och Tsingtao har funnits sedan början av 1900-talet. Då det fanns tyska kolonister som bodde där. Och kolonisatörer som bodde alltså tyskar då. Fram till slutet av andra världskriget där, och 1949 så tog staten över det här bolaget fram till 1990. Så det var förstatligad. Och sen blev det privat bryggeri då. Privatägt 1990 fram till idag. Den heter Tsingtao. Jag har varit i Kina, jag har druckit kinesisk öl, men jag kommer inte ihåg om det här var en av de ölen som jag drack. Men jag kan säga så här, burken är snygg. Den är liksom två olika loggor. 15 spänn. Den här innehåller ris. Den innehåller... bäst före datumet är lite osäker på. Det står så här 31.03.2023. Det är ju typ... Det är ju snart. Alltså... Det är om bara några... Det är liksom om snart. Två veckor, en vecka. Jag vet inte ens vad det är för datum idag. Så bra koll har jag. Den kommer in på 4.7%. Vi häller upp. Jävligt ljus är den. Och det är ju det här när man använder ris. Alltså det är ju en sak. Jag föredrar inte öl som har ris i sig. Men man använder majs, man använder ris. Och grejen med ris är att den smakar samma överallt. Ni vet, ris har inte så mycket smak. Den är väldigt basic. Så att man kan brygga ölen vart som helst i hela världen. Till exempel som typ vissa... Typ som corona, jag vet inte, den använder man kanske inte ris till. Men vissa ölsorter som man använder i världen, så använder man ris. Jag vet att det är en väldigt bra produkt som håller samma smak överallt vart man än brygger den. Bra med bubblor, väldigt ljus, ser fin ut. Bubblar på fint, inte så mycket skumkrona, men det är väl så det är. Vi tar och doftar. Lätt somrigt, lite blommigt, lite Tsingtao, lite Tsingtao, lite knäckt. Den har någon sån här äpplig, ja, den har någonting där som jag inte vet riktigt vad det är. Kanske är riset då. Vi tar och smakar, skål. Jag är törstig också, så den här kommer ju bli godare oavsett. Skål. Väldigt kolsyrad. Mycket kolsyra. Lätt. Musslig. Som mussliga skal. Den går väl dricka om man är liksom döende på en öl. Om du håller på dör och du behöver verkligen en öl för du håller på dör, så om du måste dricka den, ja, kan du göra.
fan alltså. Jag undrar vad jag ska säga. Känns så här smaksatt på något sätt. Det känns smaksatt. De har väl lyckats med alkoholhalten då, 4,7%. Den smakar ju inte alkohol då, men jag tror att jag känner rissmaker alltså. Den är risig, lite muslig, lite så här jordig. Samtidigt är den lite fruktig av någon frukt som inte jag vet vad det är. Ja. Gillar jag den? Nej, inte så värst. Jag tycker nästan alla svenska öl på 5% är godare än den här nästan. Nästan. Det finns ju riktigt kassa öl där ute. Men den här är tunn, fruktig. Jag vet inte vad det är. Musslig säger jag hela tiden. Som snigelskal. De har snigelskal i den här. Ja, jag vet inte fan om den här passar ens på stranden. Men Kina har ju inga stränder, de har ju bara gator. Jag har varit i Kina. Jag var i Peking 2008 tror jag. 2008-2009. Det var olympiska spelen som skulle köras där. Men vi var där för att handla kläder, för det är jävligt billigt. Vad får den här betyg då? Får den godkänt? Nej, inte enligt min standard. Den får inte godkänt. Får en IG då. IG. Ja, den kan få IG. Den får icke godkänt. Sen har jag ju betyget streck. Det betyder att det är så dåligt betyg att den inte ens får IG. Det är typ att frånvaron är för hög för att ens få betyg. Så. IG är allt från en etta till en 75. Jag tror att jag ger den här en etta faktiskt. Så den är på gränsen till att få streck. Den går ju att dricka, men tänk dig, man är i Kina och så dricker du den här, och du vill ha en riktig öl, så dricker du den här. Då kommer du ju sluta dricka öl. Alltså du kommer ju längta till en riktig öl. Den här gör ju så att du slutar dricka öl. Inte för att dissa Kina, men det är det jag gör nu. Den här var inte alls någon bra. Kanske bäst före datumet. Det är bara 2 veckor kvar innan den blir dålig. Så jag vet inte. Känns riktigt keff den här. Vi ger den en 1 av 5. Svårare än så är det inte. 1 av 5, det är icke godkänt. IG. Minus minus. Den är på väg att bli streck alltså. Tsingtao från China. Republikanerna, Folkrepubliken China. Yeah, you know. China. China, China. Men det går ju ändå att dricka på något sätt. Med all det där riset. Ja, nej. Det blev... nej, jag tyckte inte det var så bra. Det var allt för mig. Vi ses. 1 av 5. IG. Minus minus. Hej då.